Tjenare. Idag är vi tillbaka. Idag, som jag lovade sist när jag var ute i skogen, så skulle ni få vara med när jag röker revben nästa gång. Och det blev redan idag. Så låter detta intressant, så häng med. Ska vi börja med att tända grillen. Jag har preparerat grillen och gjort en snake, som det kallas, en orm med briketter. Och så tänder man på och så häller man ut i ena hörnet och så får det brinna runt så här. Då ska vi lägga en liten folie med lite ved. Ja, sådana här wood chips som man har när man röker då. Jag visar om en liten stund. Först startar vi grillen. Eller, ja, grillen blir det ju. Där har jag bara det här... Påsen från briketterna har jag lagt under den här skorstenen. Det här tog sig dåligt. Det blir det. Sen har vi köpt lite kött då. Två stycken rejäla såna paket med spare ribs. Den lite fram. Tar man, jag ska dra upp mina ärmar lite här med. Och öppna dem. Lägger vi det åt sidan. Så skär vi bort lite utav det här. Det är lite för mycket fett ibland så här. Tar vi bort lite utav det. Nej, fantastiskt när det luktar lite eld här. Här kan man spara fettet och sånt om man ska göra korv. Men det ska vi inte göra nu. Så. Sen är ju de här så är onödigt stora. Då är det en... Här går ju benen. Då skär vi precis där. Så får vi en extra fin bit att röka som inte bara är ribs. Sen är det den här hinnan här bakom. En del säger ju att man ska ta bort den. Och en del hävdar ju att man inte behöver göra det. Det är ju ett pyssel i sig. Där har vi den. Den rackan. Nej. Vi får inte riktigt tag i den så att vi låter nog den vara idag. Man tar ett litet hushållspapper egentligen och tar den med. Jag hade ju min handduk här. Så, med den färdig. Så.
Här var det mycket fett på den här. Det är ju gott med lite fett, men det behöver inte vara för mycket. Det glömde jag här på den här med. Här i slutet här är det ju tunt, så man kan ta bort det sista benet där, så kan den vara lite för sig där. Så har man en sån fin där. Jag vet inte om vi hittar benkanten här. Ligger ju där någonting. Det här. Det är ju kockens bästa bitar att äta, så får gästerna det här. Bort den. Vi får se om vi får tag i hinnan här. Här kommer den. Nu är det lite drag i skorstenen där. Får bort lite sånt. Lägger vi den där så vi inte tappar den. Och nu då så tar vi den här Johnny's Yellow Mustard. Och sen finns det ju lika många recept på detta som det finns kockar ute i världen. Nu gör jag detta på mitt sätt som min familj tycker om det. Och är det någon som har synpunkter på det, så behöver de inte kommentera onödiga grejer på det. Utan vi gillar vanlig svensk grillkrydda. Man behöver inte ha den här senapen i botten heller om man inte vill. Men jag tycker det är gött. Så det finns ju så många olika recept och kryddningar på detta som det bara tusentals. Och sen kommer vi göra en rub lite senare in i programmet och ha på i slutet. Det är lite godhet. Till här. Så. Och den börjar bli drag i skorstenen där bakom. Det är lite söligt att göra det här, men det är värt det. Jag går in och tvättar mig och det är värre om man är ute i skogen och gör det här. Då kanske man kan göra detta hemma, att då grillar man kanske inte ribs. De här bitarna är väldigt goda. Om man köper i affären då såna här färdiga såna här, då kostar de ju 115 kronor i kilot. När man köper hela så här, då kostar den 70 kronor i kilot och då får man mycket mer för pengarna.
Så undrar ni kanske varför jag inte tar bort den här och murikan och drar fram grillen. Nej, för vi har en specialare på murikan sen. Också mot slutet. Jag går och sköljer av mig. Ja, de kan ta sig lite till där. Så där, nu har det här tagit sig riktigt. Då ska vi hälla i dem i här. Oj, oj, oj. Kanske blir lite mycket. Vi har lite vatten, det har jag. Pappa, har du trächips? Hårdchips, det har man när man röker. Uh-huh. Då har vi vanligt vatten, varmt som skam. Då häller man i det där. Så ställer man den där så man inte bränner sig. Då ska vi göra de här. Vi kan stänga locket lite där. Då ställer vi lite där. Hälften där och ungefär. Kör lite mer öppet nu i början här. Så tar vi såna här. Aluminiumfolie. Nu ska vi göra våra rök. Vad är det nu? Rökbomber. Ja, det är där man ska använda den här aldergoodchips. Ja, det är där. Den här kommer in. Lägger man ungefär... Ja. Det är därför det smakar trä. Ja, det är därför man får den här rökiga smaken, träsmaken. Så. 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 Och vi ska göra två sådana. Det är gott. Det är ingenting. Gör vi dem lite avlånga. Vi har ju inte så brett på ormen där. Så, tar vi den först. Sparar vi den här till lite senare. Och så gör vi några hål i den. Vi gör fyra hål. Det blir bra. Sen tar vi den. Då lägger vi den här på ormen där. Det ser vi där, va? Jajamän. Vatten har vi hällt i. Det luktar verkligen så här gott grillat. Ja. Men då har vi knappt börjat den. Så. Så låter vi det ta sig några minuter till. Och sen lägger vi köttet. Och sen kan vi göra en kolslå. Jag gillar kolslå. Nej. Och sen ska vi ha lite goda baguetter att servera med. Och sen har vi en specialare här. Vi ska köra mozzarella sticks och chili cheese sticks. Ja, då det förstår jag. Ja. Ska vi liksom halvfritera dem lite här i mycket olja liksom. Så blir det riktigt bra. Mozzarella sticks är gott. Ja. Och då har vi en riktig liten barbecuefest. Då ska vi se här. Temperaturen kommer vi ha liggandes på ungefär 125-130 grader. Mm, varför sitter nu så att det skär mig? Inte att det skär dig utan skär mig. Och jag har bytt
den här slängen efter jag har tagit bort den där hinnan på köttet där. Du var off cam där. Men vad fan? Ja. Det är sånt de får lära sig på fritidsgården. Nej. Jag får stå så här så att stolpen ser rak ut. Jag har klämt fast den emot husväggen där. Parasollet bara för det regnar ju idag och är ett tråkigt väder. Jag tror inte att den här så jag får se hur det ser ut. Nu håller man upp den. Jag håller ner den så. Mm. Så trycker man in den. Så. Får jag sitta? Ja. Mamma låter mig inte. Så ner med den och sen... Ja. Och det kommer så här, vad heter det? När det blir så här värme. Mm. Värme, vad heter det? Kommer värme helt enkelt. Nej, men det blir så här blurrigt. Mm. Ja, se. Nu börjar det komma lite rök. Och... Det blir fantastiskt. Då tycker jag vi tar och vi är inte uppe riktigt i temperatur, men det gör inget. Den kommer så sakta här. Så. Tar vi de här. Albin missar på försvaret. Då lägger vi dem. Bort från värmen lite grann. Så. Nu lägger dem bakom. Det blir varmt och fint här inne. Den kan vi lägga där framför den. Den är där. Det blir bra. Nu har elden här. Så ska man försöka ha den här en bit ifrån elden liksom. Gärna tvärs emot, men då kommer termometern lite för nära där så att då blir det fel. Så. Nu kommer ju detta ta en stund. Vi kommer återkomma lite då och då. Ungefär en gång i halvtimman kanske vi kommer att spraya den med lite äppeljuice. Så att, ja, vi ses om en stund. Sådär. Nu har man fått temperaturen att ligga ganska jämnt så att kan man börja med nästa äventyr här, det är att göra en kolslå. Jag dricker lite kaffe också. Det behöver vi ju. Morötter, vi behöver äpplen och vi behöver givetvis vitkål och en bunke. Det är perfekt att ha murikan som avlastningsbord eftersom jag har ett sånt litet bord här bara. Då kan jag ta bort de två yttersta bladen här. Det är den värsta skiten sitter. Det var faktiskt lite smutsigt in under här nu. Det blir bra. Tror faktiskt att det räcker med ett halvt huvud då. Vi delar den i fyra delar. Det är lite lättare att skära då. Och så blir det inte de här så himla långa heller då. Tar vi bort roten. Så skär vi tunna strimlor. Om man vill då så kan man ju skära detta på en mandolin eller på ett drivjärn också. Nej, jag väljer att göra det med kniven. Det är kul att göra lite goda grejer hemma så här. Thank you.
Så. När man har skurit kålen då kan man ha på saltet. Lite grann så. Dra runt den lite så här. Då brukar jag boxa lite. Får man igång processen med kålen på något vis. Det är en vetenskap, det kan inte jag. Jag vet bara att det kommer igång. Städar vi lite. Kul, vi är utomhus, då kan man bösa lite. Så. Kolla tempen här. Ah, den ligger perfekt. 125-130 grader. Sen tar vi äpplet. Eller äpplena kanske måste säga. Så. Äppelstavar. Blir det sån. Det kan vi nog äta. Vi tar med den. Det blir nog lite för mycket äpplen annars. Det här kan man snacksa på under dagen här. Det är alltid gott att ha något att äta medan man håller på här. Så. Då ska vi ha morötter också. Och så ska vi ha lite äppelcidervinäger. Typ en 2-3 matskedar någonting. Man får känna efter lite hur det smakar sen och om man själv känner att det här vill jag ha och det här vill jag inte ha. Lite svartpeppar. Salt har vi ju redan i och vi ska ha liksom en 2 matskedar socker också. Sen ska vi ha crème fraîche. Det kan vi ha i en halv burk ungefär. Och likadant majonnäs, kör vi Hellmans. Då kör vi en halv burk av det med. Det är vad jag har kvar i denna här. Då tar man en äppelbit medan man väntar lite här. Så jobbar vi runt det här då.
Sen blir den här god om den har stått i kylen i några timmar innan man äter. Då blir den väldigt god. Det är därför jag gör den nu direkt här. Den här med crème fraîche och vad heter det? Majonnäs, röror och sånt. Det blir alltid godare när de står en stund i kylen. Där. Ska vi provsmaka den med? Har vi lite utav allt där. Ja. Det blir nog bra. Den får stå till sig så blir den kanon. Superbra. Om några minuter är det dags att köra första sprayningen. Återkommer jag alldeles strax. Så, då har första halvtimman gått. Ska vi spraya detta. Då har vi lite äppeljuice koncentrerad liksom sådär. Så sådär med vatten, så det är ganska stark äppelsmak. Här har vi locket. Ja, det ser tjusigt ut. Sprayar vi då. Då har vi rast en halvtimme till. Så, då är det dags att titta till den. Nu har det gått en halvtimme till, så det är vi en timme in i processen. Då får vi se om det kommer någon rök ur paketet. Det ser lite dåligt ut nu. Vi får nog byta det. Jajamän, det verkar tomt. Vi ser om vi får ner detta på rätt ställe. Äppeljuice igen. Fantastiskt. Så, då är det en halvtimme kvar till nästa gång jag behöver göra något. Det tar ju ungefär mellan 4 och 5 timmar att göra detta. Jag skulle säga 5 timmar. Men vi kan göra glazen vi ska använda sen. Jag ska bara hämta lite grejer. Jag har förberett en liten bricka här med lite grejer här. Man ser så den inte trillar. Ställer vi ner den. Då har jag en glasburk. Tar vi lite olja. Inget grepp där om den. Så.
Så. Häller vi lite olja här. Jag kan ta lite till. Så det är någonting. Då tar vi lite ingefära. Den var slut, den burken. Cirka 2 kryddmått någonting. Vi tar grillkryddan igen. Det var ganska mycket. Vi tog rubbet. Vi tar lite honung. Flytande honung. Så vi får lite extra sötma. Vi tar ketchup. Tar lite soja. Vi får upp färgen lite. Kanel. Svartpeppar. Och lite salt. Och så ska vi ha lite vitpeppar också. Bara läsa här så det blir rätt. Det är någonting. Så vispar vi runt det. Den blir bra. Ställer vi den åt sidan, för den ska vi inte ha riktigt än. Den har vi om en... Om en timma tar vi på den. Det är en väldigt bra glaze eller marinad eller så. Den brukar jag ha när jag grillar kött och sånt också. Den är väldigt populär. Folk tycker om den, så kan ni prova om ni vill. Tar vi lite paus igen. Syns vi om en stund. Så där, nu skiner solen, vilket fint väder vi har. Äntligen. Nu är vi 3 timmar in i själva processen. Nu tänkte jag att vi ska smörja på lite utav den här vi gjorde då. Så får den sätta sig. Då öppnar vi här. Ja, vad gött. Det ser fantastiskt ut. Det ser fantastiskt ut. Vända på dem lite mer.
där, då låter vi det gå en stund till. Så återkommer vi om en halvtimme igen. Så där, nu har det gått, vad blir det nu då, tre och en halv timme. Det är dags att ta en öl. Jag har kolfri öl idag för att jag ska köra bil sen. Ja, det är gött. Ska vi ta på lite sånt här igen? Ja, det här ser fantastiskt ut. Så vänder vi på dem igen. Tjusigt. Får de gå en halvtimme till. Så vi är uppe i 4 timmar. Och då slår vi in dem i folie. Och sen får de gå en timme till. Så det finns ju som en stund igen. Så där, nu har det gått, jag bara kolla klockan igen, nu har det gått ganska exakt 4 timmar. Då ska vi slå in de här rackarna i lite folie. Lite mer äpple här igen. Den är till kocken. Nu måste vi ju prova det här när vi är... Oj, oj, oj. Svårt att se igen, men man ser det här röda rökringen. Åh. Fruktansvärt gott. Mm. Man kan till slut äta. Ja, jag får gå en stund till där, en timme, så blir det perfekt. Och återkommer vi om en stund igen. Ja, då är vi tillbaka, då ska vi köra lite mozzarella sticks. Här har jag lite återanvänd frityrolja som jag använt förut, så sparar vi lite.
olja. Hade den i fritösen förra gången. Vi drar på en skvätt till. Det räcker nog. Så tar vi tillbaka oljan i bunken här sen. Kan vi ha den en gång till. Sen får vi nog byta ut den. Jag har köpt såna här mozzarella sticks färdiga i affären. Och även såna här chili cheese. Oj, oj, oj. Det här kan bli gott. Det är såna här bollar då. Det blir bra. Fast en påse till där. Det är ju rätt många som ska äta. Vi får detta lite grann, några gånger. Stänger vi av där. Flyttar vi upp dem lite från oljan nu. Rinna av lite. Kör vi ett uppsamlingshit här. Se hur köttet ser ut. Det ska vara färdigt nu. De ser fantastiska ut. Skulle kanske ha gått en halvtimme till kanske. Ja, men jag har inte riktigt... Jag har inte riktigt tid att vänta där idag.
Mm. Oh. Det godaste. Kan man ta lite sån här barbecuesås också. Kan man dippa de här sticksen lite i det. Ja, nu får man provsmaka. Det där med sån här stick där. Mm. Oh. Och så lite barbecuesås på den. Fantastiskt. Så de här goda ribsen. Mm. De släpper precis från benet där. Mm. En halvtimme till hade varit superbra. Perfekt röksmak. Mm. Så den här kålslån till det också. Oh. Det här är fest. Det är riktigt gott. På allvar. Mm. Men jag har inte provat den här. Lite starkare. Mm. Ja, så kan det gå till här. Den var god, den chili cheesen där. Så här kan det gå till här på hemma hos mig en lördag. Mm. Gott bröd också. De baguetterna är fruktansvärt goda. Frasiga och goda. Ja, gillar ni det ni såg så glöm inte att prenumerera. Skicka upp en tumme. Det hjälper till i algoritmen på YouTube för att klippen ska visas lite bättre. Ja, då får jag väl skära upp resten av grejerna och gå in och servera familjen. Ha det bra till nästa gång. Hej då!